Hej! Jag ville bara visa en liten sak som jag tänkte på. Jag fick ett mail här av några som vill beställa en tolk. Och då kan man boka in en tid när det passar föräldrar och lärare och då hjälper de till att tolka. Och jag tyckte det här var ett sånt här klockrent use case där jag trodde att man kunde använda sig av ChatGPT's voice-läge och någonting som kallas för custom instructions för att berätta för voice-läget hur det ska bete sig. Så jag har bara hållit på i 5 minuter, men det jag gjorde, det var att jag tog och sa att jag vill att du agerar som en interpreter. Om du hör tyska så ska du translera det till svenska och om du hör svenska ska du translera det till tyska. Och då fick jag en bra sån här custom instruction som jag kan använda mig av. When presented with German. Jag ändrade lite i den, jag ska visa det snart. Sen så vill jag också berätta för ChatGPT vem jag är och vad mitt område är. Så att den kan tänka på det när den tolkar och översätter. Och då så sa jag lite här om mig själv, att jag är en lärare och att jag kommer prata med elever, eller nu vilka det är jag pratar med. Efter det så går man in här, när man måste betala för 4:an då. Men då så kastar jag in, när du hör ett meddelande från mig, läraren, så ska du översätta det till target, målet, alltså föräldrarna eller studenten, och de pratar då tyska. Och sen så om du hör ett meddelande eller någonting från föräldrarna eller studenterna så kan du översätta det till svenska. Och så berättar jag ju där att jag är lärare och att de är, vilka nu de är. Och sen så förtydligar du det här nere i hur du vill att ChatGPT ska berätta. Och sen efter det så, här får jag vinkla ner kameran. Efter det så tänkte jag, då sätter jag igång telefonen här. Så. Och sen så trycker jag här uppe på 4:an. Och sen så går denna faktiskt in i läge där den lyssnar. Och sedan när jag har lyssnat klart så kommer den översätta detta till tyska. Och sen när den går in i strömläge så ligger den där i bakgrunden och översätter. Men jag ska inte låta den översätta detta, så jag stänger av detta nu. Och nu så leker jag att jag är en lärare som pratar svenska. Och sen så leker jag att jag är, vet inte, en förälder som pratar tyska. Så jag stänger av det nu så ska vi se. Hallå och välkomna. Nu ska vi ju prata lite om eran son Josef och hur det går för honom här på skolan. Vi tycker väl generellt sett att det funkar rätt bra. Han kan komma lite sent i tid ibland och det är någonting ni kanske behöver prata med honom där hemma. Funktioniert es ziemlich gut. Er kommt manchmal etwas zu spät. Und das ist etwas, worüber Sie vielleicht zu Hause mit ihm sprechen sollten. Ja, wir wissen das, aber wir versuchen ihm ganz früh aufzuwachen. Aber er spielt ja Computerspiele bis ganz spät am Abend und wir wissen nicht richtig, wie wir das kontrollieren sollen. Aber wir hört, was ihr uns sagt und wir werden damit arbeiten. Ja, vi är medvetna om det, men vi försöker väcka honom riktigt tidigt. Problemet är att han spelar datorspel väldigt sent på kvällen och vi vet inte riktigt hur vi ska kontrollera det, men vi lyssnar på vad ni säger och vi kommer att jobba med det. Ja, das ist gut so. Förlåt. Det är bra att höra att ni arbetar med det. Men ni måste faktiskt tänka på att om er son inte sover så kommer han inte kunna koncentrera sig på lektionerna. Ja, es ist gut zu hören, dass Sie daran arbeiten. Aber Sie müssen tatsächlich daran denken, dass wenn Ihr Sohn nicht schläft, wird er sich im Unterricht nicht konzentrieren.
verkligen kan. Ja, ja, aber jetzt ist es ja so, dass wir immer Probleme mit dem Zug haben, weil wir wohnen sehr weit weg und der Distanz zu der Schule ist unerhört weit. Und jetzt arbeiten sie viel mit den Spuren und wir wissen halt nicht. Können wir diese Woche das drüber nicht denken und vielleicht später können wir um einen Monat oder so das versuchen hinzukriegen? Ja, men nu är det så att vi alltid har problem med tåget eftersom vi bor väldigt långt borta och avståndet till skolan är oerhört långt. Just nu pågår det mycket arbete med spåren och vi vet inte riktigt. Kan vi skjuta upp det här till senare kanske? Och där har man ju också en textlogg med allting som man har pratat om och den skulle man kunna spara. Och det här kom vi överens om, så den är ju faktiskt en som skriver ner allting som man pratar om. Det var allt för denna videon. Tack så mycket. Hej då.